Katarina får svara nu. Jag måste få säga någonting också. Och jag säger att det är jätteviktigt att vi bygger upp över bryggorna mellan människor av olika kulturer och så. Men om jag vet ju att många kristna i muslimvärlden får inte ens utöva sin tro överhuvudtaget. De bygger inga kyrkor överhuvudtaget. Det är inte alls skitsnack, det vet jag mycket väl. Vi pratar inte om svenska världen. Jag känner till det väldigt väl. Tror du på demokrati? Men i Europa, alltså den högsta imamen i Schweiz, tar inte ställning för yttrandefrihet för muslimer i Saudiarabien. Han är verksam i Schweiz, men han står inte upp för de mänskliga rättigheterna. Nej, även om han verkar i Schweiz. Och det skapar ett problem. Jag blir misstänksam mot en sån person. Eller hur? Det gör inte Jimmie Åkesson heller, så då ska du stå här och säga... Jag säger emot alla som är emot sånt, va? Men jag tycker du ska tala om det för honom och andra som är muslimska företrädare. För en imam i Schweiz? Varför står de inte upp för de här kollektiva, du kan inte se. Här pratar de om yttrandefrihet. Jag måste bara ta in individer, men ändå så ser inte du mig som en individ utan som ett kollektiv. Och då ska jag ta ansvar för allting det muslimer gör. Men det finns inte poängen i det. Jag tänker säga, alla, du behöver ju inte lida för Helge Fossmo, eller hur? Tack och lov. Nej, men här pratar nej, ja, men det fattar jag att du tycker. Men ändå så drar vi ju fram massa representanter för muslimerna som vi tycker just att alla ska svara för. Man väl till exempel sverigedemokratiska uttalanden. De kritiseras väl i medierna, och det ska de göra. Men då ska man också kunna kritisera uttalanden från företrädare för stora organisationer. Va? Jag skulle ta in Lena Einhorn. För dina föräldrar överlevde förintelsen. Många vet vem du är. Och du drar vissa paralleller då till hur man såg på judarna på 30-talet. Alltså hur man jag skulle inte vilja säga just 30-talet, för jag tycker paralleller med förintelsen skuggar vad vi egentligen talar om. Men däremot så tror jag att det finns många skäl till islamofobin, precis som det finns många skäl till antisemitismen. De sammanfaller inte i alla delar. Men i ett avgörande fall så skulle jag vilja säga att islamofobin har övertagit antisemitismens roll i de europeiska samhällena. Och det är det elementet av antisemitismen som har att göra med att man inte... Och det är det som Europa på något sätt har skygglappar när det gäller hur det betraktar det främmande. Det finns alltså en grundlagd xenofobi i Europa som man väldigt sällan ser på. Och den rollen som judarna har haft i de europeiska samhällena och romerna också, den har i stor utsträckning nu övertagits av muslimerna. Nämligen man representerar det främmande, det som smutsar ner våra kulturer. Och det kan vara väldigt subtilt. Men hinner jag dra en liten anekdot? Ja, den för mig är väldigt, väldigt talande. Och den är väldigt liten, en väldigt liten detalj, men den säger ändå väldigt mycket. Mm. Jag var med i en tankesmedja för några år sedan som handlade om religion och politik. Och där fanns mest akademiker och några representanter för olika religioner. Det var i Utrikespolitiska institutets regi. Och det handlade ju om tolerans och det var väldigt fint samtal och så vidare. Och sen i slutet så sa en av representanterna så här att det skulle vara bra om ni serverade mackor utan skinka nästa gång. Varpå ett blixtsnabbt svar kommer från ordföranden. Jag är glad att jag fick in några mackor överhuvudtaget. Och en annan medlem i tankesmedjan, en tidigare minister i svenska regeringen, lika blixtsnabbt säger, jag skulle vara tacksam om jag slapp smör på mina smörgåsar. Alltså, vad vi pratar om här är, alltså, hade de väntat i 5 sekunder eller 10 sekunder så hade de aldrig sagt det där. Men det där är den där blixtsnabba reaktionen, kom inte hit och försök vara annorlunda. Mm. Och den ligger så djupt i folksjälen och så djupt i dessa... Och jag tycker också den andra aspekt som är väldigt intressant som väldigt sällan tas upp, att det västerländska land där muslimer har bäst lyckats integreras, det är USA. Mm. Det är inte Europa. Så att jag skulle säga att mycket av det vi har hört här nu, det är uttryck för det här som vi nästan aldrig talar om, nämligen det här kulturchauvinismen eller vad du vill tala om. Nima, vad säger du? Alltså ett annat problem också att jag håller med om att det finns främlingsfientlighet inblandat, rasism inblandat. Bland annat de här affischerna, tre vita får sparka ut en svart. Den går över gränsen. Jag håller med om att det finns. Men det vad inte är det för affisch? Affisch som svenska SVP hade i de här frågorna. Yes. Men grejen är att man kan inte bara förklara det med enbart xenofobi. Om xenofobi hade varit enda anledningen, då hade folk i Europa... Kan inte du förklara xenofobi? Främlingsfientlighet.
Om det hade varit enda faktorn så hade svenskar och europeer också varit precis lika anti-buddhism som är ännu konstigare religion. Islam åtminstone är besläktat, kommer från samma geografiska område, erkänner Mose och Jesus. Men en grej, reaktionen på den här grejen, händelsen i Schweiz, har varit att folk har uttryckt oro att nu kanske det finns så många människor från Röda Korset som är spridda över hela världen, bland annat Mellanöstern, och att de kan bli targets. Alltså den oron finns bland folk, och den oron finns inte, eller radikalisering bland Schweiz muslimer. Den oron, du skulle kunna kritisera buddhism till exempel, nu tar jag bara dem som exempel, hur utan mycket som helst, utan att behöva oroa sig för att buddhisterna skulle bli sura. Och det är en faktor i varför folk är misstänksamma. Mehmet Kaplan, är du en del av etablissemanget Dick pratade om här innan? Ja, det är intressant att Dick just pratar om det här innan. Alltså en person som på sin blogg då skriver bland annat att islam är en primitiv våldskult, står på Dicks blogg och läsa och lyfter upp den här typen av frågor på den nivån där vi som måste försvara demokrati och mänskliga rättigheter. Alltså en sån här typ av folkomröstning då som Schweiz hade. Vad är nästa steg? Vad är det man ska folkomrösta om nästa gång? Flera debattörer här tar upp frågan om att det här egentligen inte handlar om minareter. Vad handlar det om? Handlar det om muslimerna? Handlar det om moskén i sig? Vad tror handlar du att det handlar om annorlunda saker? Det kan bara schweizarna själva svara på, de som har röstat. Men vi här inne, vi som då har fått möjlighet att svara på de här enkäterna. Vad är det vi ser i en minaret? Är det att det är ett bönutrop på morgonkvisten som väcker oss ur vår sköna sömn? Är det som det Dick säger, att det här är en våldskult, att islam säger detta. Har du skrivit så, Dick? Fundamentalistisk islam är våldsamt. Det tycker jag är väldigt märkligt att förneka det. Islam är en våldskult. Han har också skrivit, jag citerar, den muslimska kulturen är efterbliven, sådana kulturer och livsmönster har ingen plats i Europa. Står det på Dick Erikssons blogg. Får Dick svara på det? Ja, gärna. Det finns bland de här islamisterna i Pakistan, i de här skolorna som utbildar unga män till att bli terrorister, så är det oerhört primitivt. Det är oerhört primitivt. Det är det här som är så typiskt för den här typen av debattkultur. Men är det inte sant att det utbildas terrorister i Pakistan? Islam, och när islam målas ut som detta, och att personer som inte är så här hanteras som ett slag i debatten. Det är det som är så intressant, för inte någon gång behöver Dick svara för vad till exempel kristna katoliker tycker om aborter. Inte någon som behöver Dick svara för någonting annat än det han själv skriver för. Och han skriver att islam är en våldskult på sin egen blogg. Punkt. Dick, menar du det? Fundamentalister driver en våldskult och de utbildar terrorister. Skriv det då, inte islam. Inte muslimer. Alev, du har velat komma in länge. Ja. Jag tänkte bara säga, Dick, du snackade alltså alldeles nyss om att det här, man inte kan prata om det här, man inte kan diskutera om det här. Uppenbarligen så gör du det på ditt enskilda forum, på din blogg. Så då undrar jag, det är sådana människor som du som skapar ett vi och dem. Du vill ta hänsyn till din svenskhet och då skapar du ett vi och dem. När våra invandrare kommer in, när våra muslimer kommer in och försöker integrera sig i samhället. Jag tror att det är sådana som du som skapar den här situationen vi är i idag. Nej, men det är ju att man måste kunna respektera att man är i ett land där det finns en kultur sedan flera hundra år. Vi tog upp skolavslutningen. Skolavslutningarna ska avtraditionaliseras i Sverige. För det första, det här är ett typiskt exempel. Det är en vit man som är en privilegierad vit man i en maktposition som säger att stackars han och hans kultur går liksom är i hotad av de här farliga muslimer. Det är ju lite med tävlingar vem det är mest inom. Nej, men det är ju så det här. Men samtidigt så kan du ju definiera för oss, vad är en islamist? Ja. Vad är en islamist? Definiera det. Det är någon som med våld vill verka för att sprida sina teser. Då kan jag säga så här, det finns ingen internationell definition på vad en islamist är. Islamist, det får du själv beskriva hur du vill. För att alla de här termerna som vi säger, jihadist, islamist, fundamentalism, det finns inga definitioner på dem. Utan det är precis sådana personer som du som har en maktposition, som sprider anti-islamsk propaganda. Så du menar, det finns inget terrorism? Det finns inget terrorism. Har jag sagt att det finns inget terrorism grundat på islam? Nej, du sa islamism och fundamentalism. Ska du svara, Fatima? Vad var det sista? Du säger att det inte finns någon terrorism.
Man kan diskutera etiketter, men att det finns en terrorism grundad på en religion som heter islam. Det undrar jag om någon gång kan ifrågasätta. Vad det finns, det finns terrorism. Okay. Och till och med det är inte definierat internationellt, utan FN kunde inte enas om vad är terrorism, utan det beror ju på vem det är som utför de här terrordåden. Så du borde gå tillbaka till skolan och lära dig de här termerna. För du har velat...